Boom! Tjena och välkomna ska till ny video på min kanal. Idag ska vi köra lite emergency. Vad heter det? Emergency response beard county. Ja, så vi sätter igång! Då är vi inne här i... Vänta, kastar du snöbollar? Ja, man kan snöbollskrig! Göra det. Snöbollskrig! Snöbollskrig! Jajamensan. Okej, men... Vi ska råna bankar. Banker! Det finns faktiskt ingen bank, tror inte. Jag tror inte det finns någon bank på listan. Men det finns tre juvelbutik i alla fall. Jag sa fel, ja, jag sa... Har du en driller? Jag sa bankar. drill. Har du en sån där en drill? Jag tror inte det. Nej, okej, men då måste vi köpa en drill. Jag kan visa dig var det ligger. Fast ingen polis. Jag har känt det spelet någonting. Har du känt det spelet när du är ute? Ja. Okej. Men vi ska bort hit bakom här. Så borde det finnas en interiör istället här. Okej. Man kan köpa sådana saker. Wow, okej, okay, sladda in här. Nej! Nej! Okej, okay, men du ska köpa en drill här. Nej, men... Nej, jag fastnar. Så! Hur kan du? Jag fastnar på riktigt! Snöra in! Okej, bra. Du såg ut som det. Okej, men du ska köpa en drill här då. Jag köpte en drill. För så nu kommer man kunna använda den hela tiden. Man behöver inte köpa om. Alltså om det blir så här, vad heter det? Oj. Om det blir liksom tagen av polisen och blir liksom arresterad, då kan du inte använda den liksom. Och nu kommer det någon typ brandman eller någonting. I en polisbil eller? Är det en polisbil? Nej, det är en brandbil. Eller är det en sjuk? I want it fine. I want... Vart ska vi? Jag har ett Vi ska hit nu, eller vill... Ska vi kanske bara köpa pistoler då? Det kan vara bra om polisen tar oss. Nej, jag har fastnat. Amen. Kom igen. Kan jag få åka med dig? Vänta, det är en sheriff här. Det är en sheriff här. Oh. Jag måste tanka min bil nu. Jag kom loss. Mitt bränsle är snart slut. Du måste följa vägen till. Nej, som en. För jag vet inte vart bensinstationen är. Nej, men den är hitåt. Jag måste köra långsamt här, för jag vill inte att bränslet ska ta slut. Det skulle inte vara så kul, för då kan jag inte liksom göra någonting med bilen och se. Jag tror vi pausar tills vi har kommit fram. Okej, nu har vi varit framme här. Och jag har typ blivit tagen av polisen här. Börjar du Ja, nu har vi tankat i alla fall. Ska vi till banken nu? Juvelbutiken, ja, vi ska ha det nu. Vad är det som låter? Oj, jag har blinkersljusen på. Okej, kom till mig. Okej. Hoppa igenom här i skogen. Alltså jag tycker att det är lite konstigt att det snöar på marken så här, alltså på bilvägen. Varför har de inte tagit bort det liksom? Tycker det är olyckor. Ja, men det finns ett jobb som man kan ta bort det. Jaha! Det finns ett jobb som man kan jobba med att ta bort. Parkera här. Okej, parkera här. Det väcker ni misstankar. Nej. Okej, det är redan någon som är här. Okej. Oho! Nej, han har skapat ett larm. Jag tänkte att vi borde råna här nu. Det är en larm. Så det borde komma folk här alldeles strax. Okej, ska vi stanna här och se? Typ spionera lite på dem. Ska vi bara stå still här? Om vi gömmer oss här på kanten så ser vi någon folk om det kommer någon. Ja. Nej, kom inte. Inte polisen nu! Kom inte polisen! Vi kan gömma oss här.
Nej. Det larmet är kvar. Vi gömmer bilarna här och sen går vi in och rånar. Okej. Tror du det är safe då? För jag tror du fortfarande har larmet. Jo, larmet är fortfarande på. Larmet är fortfarande på. Jag ser att det blir lite rött. Nej. Så vi kanske inte borde råna just nu. Nej. Det kommer nog en polis typ alldeles strax. Jag såg en polis! Gjorde du? Åh nej, det kommer någon! Åk! Nu ska vi dra. Nej! Vi stiger. Åk! Nej! Det kommer! Nej, och så blinkar jag igen. Okej, vi kan smyga runt fingrarna här. Så när han kommer så gömmer vi oss åt den andra sidan. Jag tror inte han är på väg hit. Jag såg han. Eller? Vänta, han har sprungit till dit där vi sprang. Han har sprungit runt hela byggnaden. Han tappade bort oss. Han sprang runt här och sen sprang han in här. Oj. Ja. Nej, men oj, nej. Så. Jag tror du vi kan dra här nu. Kanske. Vi ska ja, bäst här i alla fall. Åh här... oh, nej, det är en polis där borta. Nej. Au. Ska vi bara tänka, jag parkerar. Okej, lycka till. Larmet är inte på! Den lyser inte starkt i alla fall. Nej. Åh nej, de kommer. Jag är ingenting. Kommer det någon? Jag hör dem. Gå bara hit och väck min misstanke. Gå bara runt och kolla bara. Och så kan vi, ifall de kommer så kan du bara skriva att vi... Vi är bara små vanliga kunder som håller på att handla lite. Ja. Hoppas ingen märker så. Ja. Vilka fina diamanter. Åh, nu kommer polis. Eller? Hej, du skjuter på min bil! Du sköt på min bil! Jag tror vi kan råna nu. Ingen poliser är här. Du kanske inte borde göra det när det är någon här. Nej, det är inga poliser. Inga? Är det inga? What? Man kan ta pengar här! What? Åh, oh, vänta, jag vill ha pengar. Nej, det är jag tror inte det går, man måste bara... Okej, nu drillar vi! Drill! Okej, drill. Okej, pop nu bara. Och så måste vi här har vi det. Här har vi staden med alla hus så. Ah, okej. Elis? Han kommer! Nej, jag har fastnat där. Vi borde springa. Vi borde springa. Jag fastnar. Han kan arrestera oss så du bara vet det. Vänta, om jag köper ett hus. Buy home. One hour. Okej. Okay. Bra. This house. One hour. Precious. Okej, nu har jag bokat det här huset. Så nu kan vi gå in hit. Jag kommer inte in. Ja, jag måste låsa upp det. Eller hur gör man det då? Kan man... hus här. Unlock. Så. Okej, fort in hit. Nu så bara låser vi, okej? Okay? Ja. Oj. Så. Oj. Inga fönster. Nej, det är lite tråkigt. Man får det som man får. Ja, det gör man. Jag betalar... jag betalar rätt mycket på det här huset bara för att det liksom skulle vara lite till skydd. Ja, men det var ju bra. Skydd! Inga fönster, de kan inte krossa rutorna. Nej, det är ju en bra nyhet. Jaha.
Vad ska man göra nu då? Nej, jag vet inte. Vi kanske... vi sticker väl ut där. Vi okej, vi gör så. Så pega var faktiskt inte. Vi åker. Just vi har ingen bil. Just. Vi gör så här. Lite klickmagi så kommer vi fram till parkeringen. Vänta. Vi kanske jag kan få fram den. Vänta, jag gör lite klick. Jo, jag fick ut den, Ja, ah, okej. Okay. Jag fick ut bilen. Så de har inte satt helt last. Ja, men vänta, vi gör lite klickmagi så att vi kommer fram till juvelen igen, där. Så man kunde råna ja. Där igen. Okej, okay. Tre, om, två... Om tiden har gått ut. Va? Om ja. Man satt tiden på ja. Så här, ja. Ja, vi klickar! Så! Då var vi back igen. Ja. Vi var tillbaka. Ja. Det är bra. Ska vi dra oss klara? Du hamnar lite i fängelset, men... Ja. Det löste sig. Ja. Hamnar i fängelset bara i typ 3 sekunder, så ja. Det var nämligen inte något stort jag gjorde. Är inte här våran gömma? Kan vi gömma oss? Finns det inget mer man kan låna? Jo, man kan låna så här aliens och hus. Det är bara det man kan låna. Det lät som du sa aliens. Du bara, jag kan låna aliens. Men ska vi göra så här, en liten rolig sak. Om vi ringer polisen och så fake-fingrar vi dem, så kommer alla ta sig hit och så bara... Och så bara skjuter vi dem, om vi kan hitta, vad heter det, vi måste ha, vad heter det, pistoler. Ja, just det. Så vi lockar dit alla poliser. Det kan ju vara... Så båda vi ringer. Det kan ju vara bra om man har pistoler med sig också. Så att man inte ringer och sen bara blir man fångad direkt. Nej, det ska inte vara skuld. Men så gömmer vi oss där på övervåningen då. Mm, ja. Så nu... måste jag bara hitta vad man köper pistoler. Och det är lite svårt för jag glömde av vad man köper pistoler. Så om du vet vad man köper pistoler så kan du gärna visa mig hur man köper pistoler. Jag kan gärna visa hur man köper. Jag vet inte vart. Ja, det måste... Just det, finns en liten kort här. Så, ja, precis. Show toggles. Vi är där just nu. Landmarks. Var har vi? Gun store. Okej, okay, där har vi det. Så vi ska åka fram. Gun store. Vart är gun store? Och så åker vi hit. Ja, men jag kollar på vad det är kartan här. Jag vet inte. Den finns. Jo, där. Mm. Här är väl. Okay, nu är jag på den här i alla fall. Wow. Du åker okej, helt nu vet rätt. Jag var du ligger. Nu vet jag var du ligger. Ja. Det är här borta. Rakt fram! Okej. Oh, nej. Det är en polis här. Så väck inga misstankar. Vad den gör. Okej, jag ska ta min lilla machine gun här. Jag vill ha game pass. Kolla min. Åh nej, det är sheriff här. Det är en sheriff här. Ska vi skjuta han eller? Jag köpte en AK. Okej. Okay. Nu ska vi försöka skjuta de här. Ska vi skjuta dem? Det är någon här. Ska vi skjuta den där? Oh, yes! Skjuta dig! Jag skjuta dig. Yes! Okej! Okay. Ta pengarna! Vi bara rånar dem. Vi måste bli arresterade. Eller... Där! Förlåt. Vad är det jag säger? Nej, jag kan inte! Åh, oh, dada! Just kill him. Jag kan inte skjuta. Inte. Så jag fick en. Okej, nu är jag arresterad. Så nu kan folk... Eller... Arresterad. Vad är det jag pratar om? Okej, okay, men vi drar dit. Om du kommer hit. Skjuta! Skjuta! Okej. Sådär ja. Okej, okay, nu så ska vi ta oss till ladan. Och så ska vi bara fort bara... Vad heter det? Får liksom skjuta dem. Eller locka dit massa personer och bara skjuta igen dem. Och där är det så. Ja. Okej. Okay, liksom.
No rule. Vi gör kanske lite så här. Vi är så här. Vi går upp hit då och så lockar vi dit massa personer. Okej. Okay. Och det kommer upp i övermorgon. Okej, är du redo för att skicka? Ja, vänta. Emergency och sen polisen så skriver du. Nej, jag tar fire. Fire. Vad heter det? Nej, jag gör inte det. Jag gör inte det. Men vad ska vi skriva då? Skriv help och sen massa utropstecken och sen så skriver du help. Barn. What's your location? Så skriver du barn. Yes, okej. Okay. Nu så börjar komma alldeles strax. Vänta, vart skulle man skriva det? Barn. Barn? Så man skriver barn. Ja, barn. Nej, alltså det är lagat på. Nej, men alltså, vart skulle vi skriva? Men det jag just det. Help och sen inte hon. Jag kan skriva typ help me eller någonting. Inte hon. Jag kan skriva typ help me eller någonting. Help me please. Så där. Och sen massa röstningar. Så. Nu då. Nu är det bara att vänta tills någon kommer. Okej. Ja. Jag tror vi pausar lite där tills vi tills det kommer någon. Okej, hörni, vi har inte sett någon poliser än. Nej, jag hoppas inte. De kanske har märkt att det är falskt alarm. Jag tror de skulle göra det. Vi testar inga fire rescue också. Vänta, kan jag göra så här? Oj! Nej, vänta! Det var någon som sköt mig eller någonting. Det var jag. Ja, jag blev livrädd. Jag tror det var någon polis eller någon. Man bara, hur man skrämmer Elis. Okej, fire rescue och sen help. Jag hörde någon skjuta. Help me och sen bara barn. Jag försöker på fire. Okej, okay. Jag gjorde också det. Jag gjorde också det. Ja, vi pausar här tills de kommer. Hörrni, det är väldigt många poliser här! Ja. Och nej, jag måste ladda. Åh nej, vänta, jag behöver få... Döda han! Kill him! Åh nej! Yes! Yes! Okej, okay, nu tar jag hans pengar här. Jag springer hans bil. Är du ju här? Kan vi inte ringa efter ett fire då? Nej, den försvann. Va? Bilen brann ju. Men var har vi... Borde komma några mer personer? Vi bara verkligen mördar av dem. Ja. Det här är ju hörni, om ni är den här videon så får ni lämna en tumme upp, prenumerera och ta en kommentar där nere. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra! Hejdå hörni!